Dagens övning är plankan med drag. Och då behöver du en vikt av någon form. Själv så kör jag med en vattenflaska. Fyll med vatten. Det är bra tips. Sätt den på sidan. Och så drar vi den från sida till sida. Så här. Oh, dra den till sidan. Det här är jobbigt. Det blir som plankan på en hand. Och så får man ha lite koll på den där också. Kom igen. Oj, oj, oj. Okej. Håll ut. Stopp. Ja, det där var precis. Alltså jag höll på att ramla ihop nästan. Yes. Planka med drag. Visst var den jobbig? Jobbig men kul övning. Okej. Ha det så bra.